En 64-årig kvinna sökte vård för mystiska symptom i huvudet och läkaren i Australien befarade att det var cancer eller en böld. Men istället drog de fram en 8 cm lång rundmask ur hennes hjärna. Läkaren Sanjaya Senanayake berättar att plötsligt plockade kirurgen med pincetten ut något som sprattlar och alla i operationssalen blev helt chockade. Och rundmasken i kvinnans hjärna har tidigare hittats som parasiter i pytonormar men aldrig i en människa förut.